Vi har så funnet en mann her i Klaksvik som sera spentur på en konsert i kveld, og til sjåen taler om Westlife, konsertene. Og Maren kan kanskje være kallet den største Westlife-fjepperen i førjen. Hva sier du til Jan Jakobsen? Du en større Westlife-fjeppere? Ja, det jeg. Jeg vil si at jeg har lyst dem fra at jeg var helt unger, og først vi hørte det, det var, det var, jeg stod i Vesen i kveld, og jeg stod fast på sett hen. Og at det så hørte jeg en sannsyn ut av Susan Anderson, og jeg også har meg selv, hva det her? Altså, det var utrolig det godt, altså. Og sjangeren var sånn kjent og Arren, men sangerne var så kjent ikke til. Og det var sånn at det var akkurat det, og mer enn så det var sånn Blade and Pop, og her, jeg ser jo ikke fokus av røttene da jeg også tøvnløk, og jeg tar akkurat lagret på henne, så ja. När tar vi till några år sedan du har känt nu? Ja, det var i 1995. Och där jag hörde såna ballen och så att det här så att systemon var så ösnen här när det sån hörde sanjen, det sport det här kvar där. Och men så liksom jingle det där och hörde snacka mer med det. Men så kvällde men så det väl att jag lät mig sova. Och så kom systemon hans Foja Jakobsen. Hon kom så in i kameran och så hej han är en galten och ta hejen så flövna som så hej bara namnet av Westlife. Han får så flöv. Det var fantastiskt. Och andra flövna vill ju se han ta allting. Vad är det som är så fantastiskt vid Westlife ute Twin Kitchen? Nej, jag vet inte. Jag alltid att ja, det är en dronjabalkor och till den exagenter som alltid är. Men det som är något det är att ta synja så det gott. Alltså jag var ju inte sannsyn i platten jag vet om att så ist Carla jag så har gått av fjällen. Det var ju väl. Men tonliga med sig alltså runt vokalmässigt så hade det tar fantastiskt. Alltså Shane han är ju såna blade och smört norrstämmo. Och så har han själv Mark och såna till han och såna jag läcker stämma. Han är ganska mer så för högt och då eller väl så jag hade det otroligt. Det var gott. Kunde vänta så Jan Jakobsen främst och i konserten kvällt? Nej, jag tycker förstås främst. Jag har bara gent som oil och så här så. Jag vet inte att det men det största inte som är det var att släppa sunshine och så där men det var nog inte möjligt men det är fantastiskt. Så vi står bilen där sen i Avaxboy i kvällt. Tack sitter så till det. Ja, jag har nästan haft något snägare närmare men jag ska säga för mig själv att det är once in a lifetime och du ska göra det bästa. Så jo, det är jag glad för. Tack för Jan och god konsert. Jo, tack för det. Så nice.